13.55. Bestäm ekvationen som är för en linje som uppfyller följande villkor. Lutningen negativ 2 och går igenom 4 och 1. Vi ska använda GeoGebra igen så att visa till er 4 och negativ 1. Och det skulle gå igen att det skulle vara 2, negativ 2. Alltså varje steg till höger av x. Och så blir det negativ 2 neråt. Det räcker med 2 som sagt. Och då kan ni sätta in de 2. Så ser du att den går igenom y-axeln. Den korsar y-axeln i 7. Så m måste vara 7. Det går bra att använda den. Men jag ska lösa ändå den genom att visa till er algebraiska lösningen. Så det ska vara så här. I A. Så här. K är lutningen. Så vi har 4. Vi har fortfarande y är lika med kx plus m. Så har vi y som är negativ 1. Y som är negativ 1 är lika med k som är negativ 2 multiplicerar med 4 som är x plus m. Så negativ 6 plus m är lika med negativ 1. Är negativ 8 menade jag. Negativ 8. Så är det positiv 8 motsatsen. Positiv 8. Så har vi m är lika med 7 som vi har sett på grafen. När man är klart med den så y är lika med negativ 2x plus 7. Där är den. I b, lutning 0 och går igenom negativ 5 och 4. Jag skulle bara visa till er att den här är negativ 5 och 4. Negativ 5 och 4. 1, 2, 3, 4. Någonstans där. Finns det punkt. Så jag ska göra så här. Nu har jag ordnat att vi skulle se. Okej. Då är det 5. Negativ 5x och 4 y. Så har vi den här punkten. Och det ska vara. Det lutar inte sig. Så om man sätter in ett linje där. En linje. Så det går bara så här. Och den här linjen har ekvationen y är lika med 4. Alltså den här linjen går igenom y är lika med 4. Hur bevisar man den då? Därför att om det är m, om ni har, jag tar b, här, b. Så har ni y är lika med kx plus m fortfarande. Så har vi 4 som är y. Och sen har vi 0 som är k. Och sen x som är negativ 5 plus m. Så ser ni att det är, den här är 0. Så har vi m är lika med 4. Så har vi y är lika med k som är 0. X det behöver vi inte skriva som är 4. Det här är en ekvation. Så ser ni att den lutar inte sig.